Jag har en statistisk undersökning här där 11 personer fick svara på frågan hur många gånger motionerar du den senaste månaden? Resultatet av undersökningen sammanställs i det här lådagrammet. Okej, då tittar vi på det här lådagrammet då. Jag ser att det går från 2 till 20. Och sen då mellan vilka värden kan medelvärdet av antalet motionstillfällen ligga. Det första jag faktiskt gör det är att rita upp 11 stycken såna här 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 för att på något sätt bestämma hur det här ser ut. Och jag har 11 personer så medianen det är ju det mittersta värdet, det ska vara 6. Så 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så det är ju det här som är medianen. Och det är alltså då en sexa. Sen så vet jag att det lägsta värdet det är 2. Och det största värdet är 20. Sedan vet jag att den undre kvartilen här, den är på 3. Och det, då tittar jag på de här mätvärdena, den här undre halvan. Och så ser jag att det är 1, 2, 3, 4, 5. Alltså här. Här har vi vårat Q1. Där ska jag ha en 3. Och så sen så tittar jag på den här delen. Så där. 1, 2, 3, 4, 5. Så här har jag mittersta på den här övre halvan. Det är mitt Q3. Där ska det vara 11. Så där. Så det här vet jag. Och om jag vill att jag ska ha så litet medelvärde som möjligt, så lågt medelvärde som möjligt. Vi skriver så lågt medelvärde som möjligt. Då tar jag ju och skriver i väldigt låga värden här. Så att då skriver jag den här tvåan, den var given. Sen skriver jag ett lågt värde här, det är också en tvåa. Sen vet jag att Q1 måste vara en trea, så att då kommer det en trea här. Och eftersom att man sorterar de här i storleksordningen så kan inte det här talet vara ett tal som är mindre än 3. Men däremot så kan det ju faktiskt vara en trea. Och det där kan vara en trea. Sen måste jag upp till 6 här. Sen kan den och den vara sexor. 6, 6, den vara en 11. Och den vara en 11 och sen 20. Så där. Så medelvärdet blir då 1. Och så skriver vi det så där. Då får jag summera alla de här talen. Så 2 plus 2 plus 3 plus 3 plus 3 plus 6 plus 6 plus 6 plus 11 plus 11 plus 20. Så där. Så jag kan skriva då 2 plus 2 plus 3 plus 3 plus 3 plus 3 plus 6 plus 6 plus 6. 11 plus 11 plus 20. Och det här skulle jag dela med 11. Då får jag det här till ungefär då 6,6. Om jag tar en decimal. Och så sen då så högt medelvärde som möjligt. Så. Jag vet att det där måste vara en 2. Men sen då så kan ju det här värdet vara vilket som helst. Men det kan inte vara mindre än 2 och inte större än 3. Men det kan ju vara en 3. Och så sen har vi Q1. Det är då 3. Sen har vi det där. Det kan inte vara mindre än 3 och inte större än 6. Men det kan ju vara 6or här. Så där. Och sen då så får vi 11 där av samma orsak. 11. 11. Och så sen där så får vi 20 och där på slutet får vi 20. Så där har vi då medelvärdet räknas
Då till. Så där. Och så gör vi, det är lika bra att göra en lång sån där direkt. 2 plus 3 plus 3 plus 6 plus 6 plus 6 plus 11 plus 11 plus 11 plus 20 plus 20 genom 11. Sådär. Då har vi 2 plus 3 plus 3 plus 6 plus 6 plus 6 plus 11. 11 plus 11 plus 20 plus 20. Vi ska se om vi har fått till rätt. 20, 20. 11, 11, 11. 3 elvor. 3 sexor. Sådär. Och så sen har vi två stycken treor och en två. Yes. Då får vi 99 genom 11. 99 genom 11. Det är 9. Sådär. Så svar, medelvärdet kan variera mellan 6,6 och 9. Så som lägst 6,6 och som högst 9.